fått det. Jag ska läsa blixtslukaren. Utifrån fönstret blixtade och åskade åt dig. Lägg dags, viskade storebror. Släck lampan, lägg under svärde. Men flodhästarna är mörkrädda, sa jag. De hatar hungriga stormar. Vilka flodhästar, sa storebror? Flodhästarna under madrassen, sa jag. Haha, skrattade storebror. Larva dig och släck nu. Flodhästarna kommer aldrig att somna om lampan är släckt, sa jag. Får de vara morgon, sa storebror. För nu ska jag sova. Jag tänkte på en sak, sa jag. Varför har man inga blixtslukare? Man står på taket och dammsuger bort alla blixtriga åskmoln. Och städar bort mörkrädslan. Smart uppfinner du den med miljardär. Så storebror och log. Men släck någon på den. Vet du vad som händer om jag trycker här? Sa jag mystiskt och pekade på en liten fläkt på väggen. Men möjligen ingenting, så storebror gäspade. Jo, då öppnas en hemlig lucka i taket så regnmolnen trillar in. Vad händer om man trycker här då? Frågade storebror och tryckte på lampknappen. Nej, skrek jag. Men det var för sent. Vad har du gjort? Sa jag. Nu ramlar det blixtar som bränner hål i golvet. Ända ner till tant Johnson. Och jag sagt ner huvudet genom hålet i golvet. Oj, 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 oj. Vad arg tant Johnson kommer att bli när hon vaknar. När hela lägenheten brinner. Blev du skraj från din storbror? Nej, men tant Johnson blir nog det. Johnson. Vi släpper ner dig i mål. Till tant Johnson. Och släcker elden, storbror. Och tryckte på väggen. Men han tryckte för hårt. Jävlar, sa jag. Fast inte fick svära. Nu har jag gjort så att det regnar och stormar. Mycket att tant Johansson vardagsrum är helt hav. Ett helt hav. Storbror sa. Nej, bra, sa storbror. Och höll för näsan och kröp ihop till en liten boll. Storbror är världsmästare på att göra bomben. Flasket nådde ända upp till taket. Det gjorde inte storbror. Hjälp! Hitta på något innan jag blir krokodilmat. Ropade han. Jag slängde ner presentsnöret till honom. För att någon krokodil såg jag inte. Jag kom inte upp, kött storbror. Bra, skrek jag, allt vad jag hade. Usch. Det väcker tant Johansson. Klättra, viskade jag. Så tyst det gick. Det här blir inte lätt, viskade han nervöst. Spännande. Hjälp, skrek storbror. Snöret har förvandlats till ett monsterorm. Jag tog min allra bästa svärd och kastade ner. Det genom hålet. Det var magiskt att kunna hugga huvudet av alla dumma monster. Men de var argare än stormen och farlig än åskan. Och storbror kunde inte hugga av huvudet för det var uppe hos mig. Jag blev rädd och jag kittade nästan på mig. Storbror kastade svärdet till mig. Du får ta hand om ormen själv. Monsterormen öppnade sitt stora gap och slickade sig om munnen. Försiktigt närmade jag mig sängen. Monsterormen kastade sig med en blixt bort mig. Men jag duckade. Monsterormen hamnade i min säng. Inga ormar i sängen, skrek jag och slängde mig svärd mot dem. Monsterormen blev livrädd och flydde genom luckan i taket. Fick du död på den? Storbror kravlade upp genom hålet. Han var blöt och kall. Nej, sa jag. Den stack. Bra.
Man ska inte döda inte ens monster och massa storbror. Hur gör vi med vatten ner hos Tant Johansson? Frågade storbror. Det låg och pekade på en okynlig knapp på morfars gamla dammsugare. En blixtslukare, sa storbror. Blixtslukaren åt upp orkanen i Tant Johanssons lägenhet. Sen tömde vi igen genom luckan i taket. Hela natten fylldes av regnbågar. Snyggt, sa storbror. Bästa regnbågsnatt jag någonsin sett. Och hålet. Jag pekade ner till Johanssons lägenhet. Vi ligger över en matta, sa storbror. Du hittar säkert en knapp som fixar resten sen, sa jag säkert. Om jag tänder lampan i hallen kan du och flodhästarna sova då, storbror. Ja då, sa jag. Godnatt flodhästar, godnatt vixelgör och godnatt storbror. Men han svarade inte. Kanske han redan hade somnat. Storbror visste inte att jag hade tryckt på sova bredvid mig hela natten. Thank you.